för en gång skulle snö. 5-6 minusgrader. Ojagade såtar. Älg, kronvilt, rådjur, dåvilt, rådjur och räv tillåtet runt. Så att, nu kör vi. Snett mot oss det där rådjuret. Så att det tog ju lite längre bak ut. Men bra skott in. Det är intressant här. Man tycker att jag lyser i orange där nu, vilket känns lite konstigt. Men det var ju helt uppenbart att djuret hade ingen som helst pejl på oss. Visst var 2 stycken i torn. En kameraman som heter Alex som är helt grön och jag lyser orange. Hon tittade på oss massa gånger men hade ingen koll på oss vad vi var för något. Det var sådär typiskt stand-off-läge på en räv som dunden kom ut, gick emot oss och då försökte jag ta upp bössan när det var nere i en svacka, men rävarna har ett otroligt, det är rovdjur så det går nästan inte att lura om man inte är på förra. Så där fick syn på så grannen sköt 2 skott och vi se om han fick det. Ensam ett vildsvin är på väg mot oss nu. Kan vara där den gick. Ja, där kommer den. Den blev lite eldfäst. Det var inte alls meningen. Men kom en ung hjort som jag sköt ett skott på som inte blev så bra. Jag sköt över, tror jag. Det är inte
känslan. Och då börjar den springa. Och när man har skjutit på ett djur, då brukar jag vildsvin. Om man inte vet hur det har gått, då fortsätter jag skjuta för att jag vill ha omkull djuret. In i skogen så fick jag nog på skott nummer 3 var absolut en träff. Jag ville vara säker, så att då blev det inte så vackert, men den ligger där och det är det viktigaste när väl börjar skjuta. Nu låter det som att hundarna har hittat vildsvin här inne. Nu har vi haft rådjur, vi har haft räv, vi har haft en kronhjort och sen ett fint vildsvin. Nu har vi mätt upp 80 meter dit och den kom i fint trav. Så jag kände att jag behövde liksom svinga med och sen lämna så att jag fick lite luft framför. Och det tog ju uppenbarligen perfekt. Vi såg ju en fin liten kullerbytta på när jag gick ner. Så att det här är ju drevjakt när det är som roligast. Ni hör, det är full ståndskall här inne. Och det är magiskt. Här har vi en tydlig skottplats i alla fall. Som ni ser så är det ett bra skott in. Den stod lite snett och då ska man tänka att man ska skjuta på främre alltså det bakre benet fram. Så att egentligen borde jag legat lite längre fram för att få ett riktigt bra utgångshål också. Ja, en typisk unghjort. En 6. Det här är horn för andra gången. Det här är ju såna här hjortar som man som regel vill skjuta när de inte har fått mer horn än så här. Klena rosen, kransar, korta horn. Perfekt. Ska vi titta på var skotten sitter? Ja, vi ser här att det sitter ju där det ska. 2 skott. Så att det var ingen optimal situation för min del, rent skyttemässigt. Men det redde ut sig. Och lärdom också när det blir så att man blir lite stressad, det är att det är såna här situationer som det kan bli farligt. När man vill rädda upp situationen och fortsätter skjuta, då gäller det att ha koll på vart man skjuter så att man har kulfång, inte kommer in i farliga skottsektorer och så vidare. Så att man tänker på det, att man har en plan innan tydligt var man skjuter. För det är aldrig värt att chansa om det är osäkert. Ja, och här ligger vildsvinet. Som ni ser så är det, man såg den komma upp i skogsidon. Vi får ju skjuta så här jägarmässigt. De vill att vi undviker stora hondjur idag. Men vi får skjuta egentligen allt förutom förande sugga. Så man kunde se här, som vi pratade om även i somras i spannmålen. Det här, det är ett vildsvin som är lite äldre. Då har du börjat få den här svansen. Men man har fortfarande den bruna färgen i sig. Har inte ett svart vildsvin. Och viktmässigt kanske en 65 kilo.
vinden går så här. Så även om man väldigt gärna skulle vilja släppa ut viltet i den här luckan, så finns det en stor risk att om det kommer något här, att de kastar. Så får vi chansen, så kommer vi försöka skjuta lite tidigare än att släppa in dem här, för då är risken att de får vind och kastar. Fällebock. Ett älgbanehåll till där beståndsgränsen är. Och till den tydliga höga stubben där det är 80 meter älgbanehåll. Sen har vi ju bra kulfång upp bakom här. Får lite försiktigt på vägen. Men i förlängningen på vägen, om det skulle komma på ställa sig någonting, så ser man att det är tydligt kulfång bakom. Om det ställer sig där. Så att även om det är vägpass så är det bra kulfång. Förbjuden skjutriktning har vi inte här. Vinden perfekt rakt i ansiktet där. Så här är ingen risk att djuren får någon vittring av oss. Vi tror på det här. Så nu kommer igen. Där kommer den tråden. Jag hade mätt upp här att det var ungefär 160 meter. Jag hade tid att sätta mig ner och ta bra stöd. Man både såg och hörde träffen. Jag hörde med ljuddämpare, jag hör islaget. Och där gjorde precis en sån reaktion som man vill ha. Sköt upp bogen lite och sen kastar den tillbaka in så att den ligger 100% där inne. Lite i jakten för idag. Johan till Oskar. Ska jag gå in och titta på den här? Hunden står ju och skäller en vaktel inne på den här kronkalven. Den borde ligga där. Jag vet inte om den hunden skäller dödskäller eller om det. Men jag kan gå in och kolla. Absolut, vi tar det försiktigt.
Där. Har du stått och skällt på den så duktigt? Har du stått och skällt på den så duktigt? Ja. Ja, det var en duktig hund där. Ja. Ja. Ja, Johan till Oskar. Den låg här. Det var lite märkligt. Den här kronkalven som tecknade väldigt fint för ett bra skott som hunden stod och skällde på. Och det brukar ju tyda på att de inte är döda, djuren, om det är ståndskall. Men olika hundar beter sig olika. Så att det här var den döskällde helt enkelt. Så att den här hjorten hade ju inte gått särskilt långt. Så då har vi, som vi pratade om på förmiddagen, att vi hade lite längre fram ingångshålet som man siktar på, egentligen det bakre benet. Då får man, den här som stod lite snett vriden, så får man utgångshålet lite längre bak där. Så att den var lite mer vinklad än vad man kanske trodde, vilket kan vara svårt att se på lite håll. Men kompenserade för det, så att har ett bra genomskott genom lungorna och den har gått cirka, 40 meter kanske från skottplatsen. Hur summerar man en sån här dag då? Vi har haft fantastisk jakt i skogen och en fantastisk möjlighet att skjuta olika viltslag. Det har varit älg och kron, dovhjort, rådjur, vildsvin på menyn. Och vi har fått skjuta både kron och rådjur och vildsvin. Och haft räv i pass också. Så att så mycket bättre så här blir inte en drevjaktsdag. Skulle jag säga. Så att hoppas ni har haft mycket behållning av att hänga med. Och att vi ses snart igen.